känner till. En grön soffa som fanns på Östra Ågatan på institutionen för interpretationskurser på universitetet för 16 år. Så det här är The Green Leaf Couch. Och som har en händelse så är den faktiskt uppbyggd på liknande sätt som High Heels. Att det kommer samma mening i samma tonhöjd tre gånger i början på fraserna på varje refräng. Så ni får jättegärna vara med nu också. Ska jag försöka inte tappa bort den när jag tycker att det går så bra. Här kommer The Green Leaf Couch. The Green Leaf Couch in the coffee room. Goodbye.